That's a pretty good buy. It sure is. I think it's probably the first one I've seen in the US. Well, great. Thank you. This program is brought to you by Newcastle Brown Ale. Something a little different. Miljontals lådor fyllda med hemelektronik kommer från hela världen. Lådan förenas med lagerhyllan. Och just i detta ögonblick blir det låga priset till. Så går det till. Låda plus lagerhylla är lika med lågt pris. 70 år. Så lång tid tar det för regn att bli Ramlösa. För naturen att skapa vårt goda vatten. Därför är det självklart för oss att ge tillbaka. För varje liter Ramlösa du dricker skänker vi en liter rent vatten till Afrika. Är du också rädd för torrt hår? Garnier introducerar Fructis Nutri Repair 3. Ett balsam med tre fruktoljor och tre fördelar. Djupvårdande, lätt att kamma ut, omedelbar näring. Vad vackert! Silkeslent, glänsande och näringsrikt hår från rot till topp. Nya Fructis Nutri Repair 3. Vem tar hand om mig? Garnier. Soldäck, taxfree, spa, ostron, karaoke, dans, shopping, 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 shopping. Titta på Finns Design och äta middag. Nattklubb. Innan det var dags att ta Siljabåten tillbaka. Siffror visar att din chef tjänar ungefär en miljard mer än du gör. Men nu gör Mediamarkt-livet mer rättvist. Köp två produkter så får du den billigaste för halva priset. Köp till exempel en tv så får du en spis för halva priset. Köp en tvättmaskin så får du en digital systemkamera för halva priset. Gäller bara till och med söndag. Mediamarkt. Ett hotell, ett pris. Knappast. Alla webbsidor har olika priser. Men med Trivago hittar du det bästa. Hotell. Trivago. Äntligen en smart blondering. Nya preferensblondesim från L'Oreal. En blondering med en smart teknologi som ger det bästa av två världar. Extrem blekning utan gula nyanser och bättre hårkvalitet. 7 av 10 svenska kvinnor skulle byta från sin nuvarande blondering till blondesim efter att ha provat produkten. Nya preferensblondesim från L'Oreal. It's good. Yes, very nice. We take it. Men gud vad gulligt. Mamma fick en kisslott. I över 60 år har vi gett svenska folket vad de vill ha. Bra grejer till riktigt bra priser. Idag säljer vi väldigt mycket direkt från Siva.se. Du beställer och vi levererar. Enklare blir det inte. Xbox. Kan du postnumret till... För oss är det en självklarhet att ha samma låga pris i butikerna som på Siva.se. Som den här heta Samsung Galaxy S4 Mini med Telenor-abonnemang. Välkommen till oss. Se det kritikerrosade kriminaldramat Foyles War. Söndag 20.00 på TV.